har jävligt snygga ben, men du får ta ner dem. Eller sätta den längre. Dina tjejer går och tindrar. Tycker du om min video? Tjena. Ja. Det var bra. Nollätterna vann ju alltihopa idag. Ja. Det är jävla.
4.31 in i andra utvisas Lindås nummer 45, John Nästenborg, 2 minuter för slag. Lindås åter punkttagning. I vår 20 kvitterar Göteborg till 2-2 och detta gör de genom nummer 58, Paul Dybe-Gran. Han assisterades av nummer 33, Simon Jansson. Thank you.
där bollen och slänger över där och lägger in den på djupet där. Det är liksom ingen där. Lindås fjärdtämma. Jo, 15 in i andra tar Göteborg ledningen och det gör de genom nummer 88, Alex Mattsson. Han assisterades av nummer 37, William Sell Magnusson. Göteborg vi är här. Ja, det går med den här tiden. Vila dem. 11 och 26 utvisas Lindås nummer 91. Edvard Kloge, 2 minuter för hårt spel. Det är de bästa man vill ha. Det är nu man kan vinna mot. It's not.
Åsa. Håller tur. Det är Åsa dotter. Jansson ska kan sitta i... Ja. Han spelar forward lite idag. Han spelar lite idag. Yeah.